Hej, hej! Hej och välkommen tillbaka till ett nytt avsnitt av Diversity. Vad sa du att du hade ingenting kvar? Nej, jag dog lite gånger förra gången. Det hade du gjort, ja. Dog lite gånger. Lite gånger förra gången. Ja. Jag har ett halvt HP kvar. Ja, vad trevligt. Eller ett halvt hjärta, kan man säga. Du har ju mest koll, det vill säga, mat. Det har jag. Nej! Oh, nu höll jag på och... Wow! Jag hann precis att ta ut... Ja, vi har mer där inne, ja. Jag trodde vi inte hade några mera svamp, potatisar. Men det har vi faktiskt. Jag har redan glömt vad vi ska göra. Ja, vad fan. Vi håller på att köra... Det här är ju survival. Ja, jo, men vi hade vissa mål också. Ja, det hade vi, ja. Vi har inte lyckats göra något av de målen än så länge. En vild kokt salmon, och det är därför jag skulle... Ja, boken, ja. Ja. Golden apple black stained glass fermented spider eye comparator fire charge ska vi ha. Jag gjorde en fishing rod. Ja. För jag skulle fiska. Men jag fiskade ju inte mer eftersom vi slutade spela in avsnittet. Däremot så undrar jag vart i helsike gjorde inte jag... Har du något järn på dig? Nej. Hittade du någon järn där nere? Det är mycket möjligt, men som sagt, jag sprängdes i små bitar. Det finns ju ett slott under oss, typ. Ja, för att vi måste ha... Så vi kan ta de här fåren. Ja. Utan att döda dem. Shears. Shears, ja. För att vi behöver sängar. Ja. För det här är ju lattlig. Alltså, vad fan heter det på svenska? Det är norska. Det här är ju lattlig, det här är ju barnsligt, typ. Aha, fjantigt, okay. Ja. Ja. Vad skulle jag göra? Just det, jag ska hämta stensäkert stensvärd. Men det fanns fixar. Stenar. Okej, okay, det fanns. Jag gör ett stensvärd nu också. Stenpick också. Så, det gillar du, va? Ja, jag tänkte hoppas på att det skulle spåra en spindel, nämligen. Ja, det tänkte jag också. Där hade vi en fårfarm, med. Ja, den och gjorde jag sist gång. Så, inte problem. Döda inga, min... Inga problem. Nej. Han hamnar i vattnet. Ja. Och så har vi en jävla sklett i får- och grisfarmen. Ja. Just det är grisfarmen, ja. Eller gris... Här. Jag missade en gris här. Jag tror att du har blåst hål här i backen eller någonting. Det har jag gjort. Det har du gjort, ja. Det, var ju... ja. Det är en grisuppfångare nu. Det är det, ja. Ska jag hoppa ner här då, eller? Ja, om du vill. Ja, jag så... vill ju... YOLO! Något utav... Ja, här var det sten. Järn. Nice! Ja, då hade inte jag pillat på järnet då. Nej, det hade du inte gjort. Du gillar att pilla på saker, men... Järnet hade du inte pillat på. Så, ja, där är dungeonen! Ja. I see. Jag tar och tar järnet här upp också. Bad moon rising. I see a bad moon rising. I see troubles on the way. Troubles in disguise. Nej, så går det faktiskt inte. Nej, men, som vanligt så massakrerar du texten i låtar. Jag älskar att massakrera texter. Ja, det är tydligt här. Ja, jag bett vad som finns. Kom på egna texter. Jag tar och fixar de här järngrejerna nu så att vi kan ASAP få... Häst. Nej, säng tänkte jag på, men när jag undrar andra sidan så tänkte jag kanske följa efter dig. Shears, det är väl... tänkte du. Ja, precis. Men, så vi kan få ull. Men vart är du? Jag är i slutet på ravinen och tänkte att jag ska göra en trappa. Det ska du, ja. Det är ju värsta slottet där inne. Ja, jag vet. Det är där jag var inne och härjade förra avsnittet. Nej, jag gjorde ett stensvärd även fast jag hade ett. Nice. Ja, men sten har vi gott om. Kom hit då. Nej. Det tänker jag inte göra. Så, jag går in här i... Oh shit! Det står ju värsta... Light står du här. Ja, exakt. När jag tryckte på den så hela... Vad heter det? Varför gjorde jag så där? Hela faderullan lades ju upp. Oh, nice! Här är ju... Här är det ju kol och grejer. Fan, jag mosar här inne. Ja, tycker jag. Vad fick jag här? Aha, nej, det kan jag inte göra. Då förstör jag ju. Det vill jag inte. Det ska ju vara fint. De har ju dratt redstone och sånt här inne. Ja. Kolen kan man i och för sig ta, men... jag låter det vara. Jag shit, vilket slott det var här under. I know. Jag trodde det var en liten gång eller någonting när du snackade sist gång. Det var ju enormt. Jag ramlade ju ner och jag sprängdes av creepers. Och... Våning 7 är tydligen detta. Wow! Och sen är det väl endless i botten där, va? Nej, jag tror att det är lava där. Ah! Det vi måste ha däremot verkar som är lite lights. Ja, har du mat på dig? Nej. Nej, det har du inte. Men jag håller på att skaffa lite. Wow! Nej.
Det låter inte så bra. Framförallt inte ifall jag dör här nu, för då kommer... Du har problem. Jag skiter i det där. Hejdå! Ja, ah, zombie, tack. Kan jag äta ruttet kött? Det kan jag. Ja, de måste stanna kvar där, snäll. Tack. Hopp. Jag tror att... Ja, ruttet kött har jag i och för sig. Ja. Vet du vad? Jag äter ruttet kött. Det är bättre än inget. Mm, det är sant. Åh, nu blev jag sjuk. För det var i toppen där jag var. Ja. Där är ju någon typ av contraption. Vet du vad? Jag måste ha kol. Ge mig lite kol där. För att jag måste sätta lights där uppe. För att... den spån... Okej. Okay. Det spånar ju så förbannat mycket skit. Ja, check. Jag sticker upp och sätter upp lite... Vad heter det? Såna här lights. Det heter det inte. Facklor heter det. Torches. Ja. Ja, där är någon... där är jag. Contraption. Ja. Och jag tänker att... Man vill komma över där. Det vill man, ja. Tänker jag. Kan inte zombies ramla ner för trappor? Fan, udda. Trodde jag de kunde göra. Ah, kom inte hit! Det luktar skit och gammal dynamit. Nej, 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 nej. Så, dö nu. Ah, nu ser jag... Vem bakom... skjuter på mig? Ett skelett, för, troligtvis. Ja, men vart står han? Jag vet inte. Jaha, där står han. Hitta kista med Jaded Efficiency X. Oh. Efficiency 10, det är helt okej. Okay. Här är ett library, längst upp. Nice. Nu ska vi fixa lite. Här var det en sån. Och rush till zombien. Nej, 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 nej. Åh, dålig, dålig idé, dålig idé, Whippet. Dålig idé! Vad gör du? Håller på att dö är vad jag gör. Sluta med det. Fuck this shit, I'm going home. Nu skiter jag sticker upp och odlar potatis istället. Faktiskt, I'm out. Eller man kanske kan fortsätta hela... Nej! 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 Jag har ett HP! Ett hjärtan! Ja, det är som jag har ett halvt hjärta här. Shit! Jag har en massa musicboxes och grejer. Nej! Fy fan! Jag ramlade ner typ... Tre block och dog mina två hjärtan jag hade. Morden kom rätt i ansiktet. Åh, helsikes ballongbalja. Mm. Åh, nu får jag sticka ner och hämta dem. Shit, pommes. Åh, det är en massa järn här i alla fall. Det är hoppas jag inte tappar ner för mycket i lavan här nu bara. Gjorde det? Tappar jag ner någonting i lavan? Du, ifall du hittar ett anvil där inne. Jag hittade ett anvil här nere. Gjorde det? Gjorde det? Vad sa du? Ja! Ja, ta med den då. Ja, jag det är med i listan. Vissa svårigheter för det just nu. Oj, helvete. Ja, det kan man tycka. Fan, sysslar jag med? Jaha, då får vi börja sätta ut grejerna igen här då. Varför gjorde jag så här? Det var ju fruktansvärt korkat och dumt och klantigt. Fan, kunde jag ramla ner här? Trött jag blir på mig själv. Ska se ifall jag kommer upp för det här stället också. Sen vet, det fanns flera anvils här nere, så att jag vet inte om det är så vettigt att ta sig med dem. Vad var det? Därför jag kanske dör eftersom jag har ett halvt hjärta kvar. Ja, men ta med dig ett bara. Vi behöver bara ett. Fattar du, va? Jag fattar du, va? Ska jag bygga upp här. Gröpa mig ur väggen. Gröpa ur väggen, heter det. Hmm. Det är massa iron. Jag vet inte, det är ju till, det är bra om vi vill ha utrustning med det. Rustningar heter det. Ja. För fan. Alltså, går jag och gör en riktigt dålig sak här? Alltså? Vatten i det. Jävlar vad nivåer det är. Stäng av det här vattnet här. Hade varit nice. Här finns det iron i väggen. Nu förstör jag lite. Skit i det. I slottet här. Jag tror det är ganska mycket. Det här vattnet är ju helt jävla knas. Hur fan rinner det här vattnet egentligen? Som ett gammalt tjafs. Nu kommer jag stänga av lite vattengrejer för nu är jag bra trött på vattnet. Ass. Det går bra. Det gör det. Och...
Hopp. Det var någon som skrev apropå absolut ingenting häromdagen. Ja. Så var det någon som skrev i min kommentarsfält. Jag vet vart du bor, Joakim. Hmm. Och så mitt efternamn. Ja. Det där är, för det första är det creepy. Ja. För det andra, så vad spelar det för roll? Alltså liksom, varför skriver du ens det? Ja. Låt mig och min adress vara. Det är inte bara jag som har ett liv där också. Det är min sambo. Det är ju skitcreepy, fattar du inte det? Jag såg en annan kommentar. Jag tror det var på Figwip. Med din faders namn. Jaha. Men den tror jag att jag har tagit bort. Ja, det är mycket möjligt. Men jag såg det bara snabbt. Det är nu nyligen såhär, då? Ja, det var väl idag tror jag. Ja, undrar om inte det är samma person. Det är nog samma person. Det här får jag kolla igenom sen. Det där är så freaking creepy alltså. Ja, det är lite läskigt. Okej, ponera nu att du vet vem jag är i riktiga livet. Så kommer jag aldrig vilja ha någonting med dig att göra i och med att du skriver såna saker. Jag vill att mitt privatliv ska vara privat och inte ligga ute. Bara för att jag gör videos på YouTube betyder inte det att jag vill ha med alla att göra privat liksom. Jag hittade en väldigt konstig emerald för övrigt. Okej. B-team scandal evidence. Still smells of cake frosting. Should you report it? Nej. Jo, det ska vi göra. Okay. Jag ska slänga den i den där, vad heter det? Tratten, ja. Se vad som händer. Oh! Kontentan var det att vet ni vem vi är så är det awesome. Visst, men ni behöver inte skriva ut det så att alla folk faktiskt gör det. Och vet man vem jag är så har man generellt mitt nummer eller ja, något sådant kontakt. Du kan kontakta mig där istället. Ja. Om man måste kontakta dig alls. Ja, det måste man faktiskt inte. Nej, det måste man faktiskt inte. Det måste man inte. Nu mår jag lite dåligt. Det gör det, ja. Vad är det som har hänt? Att jag har så lite HP kvar och börjar bli lite stressad över maten. Lite yr kanske, dåligt blodsocker. Ja, det är väl mer att jag ser en creeper också. Eller inte just nu, men jag vet vart han är. Okej. Okay. Jag tror jag lurar han. Där var det lava och vart fan ska jag? Vilket håll är det som är den? Det är ett skelett, ja, nu dör jag. Jag ser din nime tag. Nime tag. Jag ser din nime tag. Och så kommer vi ut där, ja, tack så mycket. Och så ska vi ner där. Jag skulle kunna ha simmat upp i och för sig. Det hade gått mycket snabbare än det. Du har byggt en trapp eller? Ja, ah, nu ska jag lugna ner oss lite. Den går upp men det är inte direkt någon trapp. En tratt? Det är en trapp. Trapp kan man säga. Nej, nu blockar jag mig bara upp. Jag skiter här nu. Jag orkar inte. Ja, du kör vattnet, ja. Jag menar det. Ja. Det hade varit lite effektivare också faktiskt. Problemet är nu att nu har jag en mat kvar. Och ett halvt hjärta. Ja. Så att... Men jag kan fixa potatis. Ja, tack. För jag har 3 stycken bone meal. Men du ska ändå in hit och rapportera den här skiten. Ja. Men jag vill helst ändå inte dö i närheten där det finns lava. En potatis av det där. Så. Ja. Nu har du 3 potatisar här du kan... jag lägger in den i ugnen åt dig. Jaha, du gick till huset där? Ja, det är där jag har odlat. Okej. Okay. Det är där du har odlat? Yes. Vad trevligt. Yes. Nu är vi så här. Sen nej, hade du något... Nej, jag fixar nytt. Du, här är du under våran dungeon. Ja. Eller här är du... Nu testar jag slänga ner den här diamanten. Så eller emeralden. Ja. Se vad som händer. Ja, det är nåtts upp i alla fall. Det gjorde jag. This item is not required. Ja. Okej. Okay. Jag tycker det var en bra gissning att slänga ner den faktiskt. Ja, så mycket fick man för att reporta det, ja. Mm. Inte ett skit. Vilken ugn hade du lagt potatis i? Här borta. Här borta, okej. Kom igen, Bosse. Kom igen. Nu tänkte jag göra... Skulle vi slänga in anvilet eller vad var det? Ja, i den där grejen. Det ska jag göra. Har du lagt in anvilet? Nej, det hade du på det, ja. Yes. Ja. Åh, mat. Åh, nu klipper jag fåren. Det är ju småfåringar här. Har du odlat dem? Nej, jag inte. Eller det gjorde vi nog förra gången. Ja, det var nog jag som gjorde förra gången. Tror jag, nu när jag tänker efter. Så där, här var 2 till. Jag tar dig också. Klippeterar så där.
Nu gör jag en säng till det här. Trevligt, trevligt. För att det här blir för fjantigt ute. Jag går helt sonika och slänger in anvillet då. Det tycker jag faktiskt du kan göra. Ska vi se här. Vad stod det mer efter vi har gjort slängt in anvillen, så ska vi också göra... Vi ska ha cooked salmon och pumpkin pie. This item is not required. Kan det vara fel typ av anvil? Alltså det vill säga att det måste vara ett helt anvil. Ja, oh, var det inte helt? Nej. Ja, oh, så smarta de är. Så jävla smarta de är. Elakingar. Ja, oh, det är för att vi inte ska kunna, inom parentes, fuska. Och ta ett anvil där nere. För att vi måste göra ett anvil själva. Yes, men det ska vi inte så svårt. Vi har massa järn. Och nej, det finns massa järn där nere också. Ja, ah, jo. Pumpkin pie kan vi göra alldeles strax. För vi har sugar. Yes. Vi har ägg. Och vi har pumpa. Yeah. Du, så jag kan gå och slänga in sån i alla fall. Ja, hade du... Nu glömde jag helt vad du... Sängarna, har du satt ut dem? Nej, jag har dem här. Börjar bli natt, eller? Jag tror det, ja. Ja, om en 2-3 minuter. Ska vi sova här nere då? Så, ja, det kan vi här. I myshörnan. Ja, så mysigt det är här nere. Så hoppas man inte råkar spåna i bedrocken. Du ska se, det blir ingen mat kvar, va? Nej. Nej. Då får men vi... jag ska bonmila lite, jag tror det är pumpor där. Eller vad säger jag? Är någon av dem meloner? Nej, jag tror det är pumpor alltihop. Okej. Okay. Så ska du bonmila någonting så får du bonmila potatisen här inne. Ja. Det kunde man ha gjort. Så, nu stoppar jag det här. Ta. Håll. Ingen fyrverkerier. Inga fyrverkerier, nej. Och du slänger ner den i tratten, ja. Helt klart. Okej. Det kan också vara så att den inte säger till när man har slängt i rätt grej. Utan det är mycket möjligt. Att det bara är rätt grej man har slängt i. Ja. Och vad var det vi slängde i nu då? Pumpkin pie. Pumpkin pie. Jag ska bara se till att jag tar bort allting som inte är potatis här. Som att det kommer hit och ska bonmila någonting, som bonmilar man fel. Så där. Men glöm inte att trycka på tummen upp. Glöm inte att prenumerera ifall ni inte redan är prenumeranter. Och glöm inte att skriva något trevligt i kommentarerna. Så ses vi i nästa avsnitt. Vi fortsätter här som sagt i survival mode nästa avsnitt. Det är ju fan det trevligaste jag tror jag varit med om på den här diversity-serien faktiskt. Nej, okay. Inte det trevligaste, men det är ganska trevligt i alla fall. Ja, mysigt. Ja, oh, men du, här är ju, här kan man ju klättra på väggarna ju. Ja. Där är den kista, figen. Var det inte där jag hittade pickaxen då? Ja, det kanske var. Vi ses nästa gång. Hej, hej. Ha det gott. Hej då.